vanliga som tänker, det är inte säkert. Men du kan ha en plan. Jag börjar lösa det. Ja, nu väntar du. Bra. Och sen är det ju att inte din hand drar dit näsan till vänster. Därför. Nej. Byter var. Kan du ta sidan till vänster? Det är bra. Fram till vänster plus korsa. Fram plus korva. Eftersom det var det att näsan är lite. Ja. Fram genom ytter fram till vänster korsa. Så han inte vänster. Genom ytterdyga. Forma genom hörnet, flytta den formade hästen längs långsidan. Lägga bort upp precis. Fram genom ytter, fram till inner forma. Fram genom ytter, fram till inner. Nu får du trycka lite stämplar med vänster varna där så att inte lägger höften in. Fortsätt att flytta den formade hästen undan med vänster. Ja, för det är ju ingen idé att säga att han måste fram på vänstertygen så jag tränker. Och fram till yttertygen. Och så honom. Och du kan flytta honom undan till höger och du kan flytta honom undan till vänster också. Men just nu så rör du lite på båten och så skulle jag rida lite sidan. Bakifrån och fram, plus flytt. Vrid och vrid. Ja, och där får du passa att du inte tänker. Genom att du rider bakifrån och fram. Ja, känner du? Där fick du liksom. Ja, där. Fram genom ytter, fram till inner, korsa. Just den sista hjälpen då, så att säga. Fram genom ytter och. Egentligen sitter du där och rider och fram genom ytter till eftergift i yttersidan. Nu så lutar du rätt mycket. Akta så du inte backar med vänster handen. Ja. Eftergiven från insidan fram genom ytter plussar passiv i handen när jag guidar dig till en pytteliten tämma. Ska du lita på? Fram genom handen fett. Fram genom ytter. Där tappar du ändan innanför. Kan du känna den? Större på. Suger. Tyst i handen. Suger. Höger. Nej, håller du fast vänster. Höger. Och vänster. För det är jobbigt så han lägger ju gärna ändan till vänster. Oh. Och så våld minska tillbaka till grund. Ända på plats. Tryck ut ända. Tryck ut ända. Tryck ut ända. Och det gäller ju att känna efter så du inte tappar ryggen. Drar du i tygen. Eller släpper bakbenen och tappar ryggen. Väldigt bra.